Och så har ju då Lars Lerin en väldigt behaglig personlighet. Och för gud vad han är älskad. Och det både unnar man ju honom och förstår när man hör han då. Sådär. Ja. Man hör nästan ingen säga något taskigt om Lars Lerin. Nej. Men det är sällsynt att höra det. Alltså att han träffade en 23 år yngre brasiliansk dansare som inte talar svenska. Som han adopterade ett barn ihop med 61 år gammal. Alltså... Man hör ingen ens liksom leta ett problem i det. De planerar att skaffa ett barn till. Margot Wallström var vigselförrättare när de gifte sig. Och man känner så, hon brukar ju inte stå så på svenska ambassaden i Thailand och viga äldre män med yngre kvinnor. Men nu gjorde hon liksom ett undantag. Allt det här finns dokumenterat i den väldigt älskade dokumentären För dig naken. Just det. Men är det för att han ritar så bra, tror du? Ja, jag tror ju det. För jag tycker också det är härligt att folk har ett så öppet sinne för Lars Lerins sätt att familjeplanera. Jag kan liksom inte minnas en enda kritisk artikel. Ingen som liksom vill problematisera familjeplaneringen. Den innehåller ju ändå komponenter som åka till ett annat land, hämta hem en yngre man och sen ett barn från en surrogatmamma, antar jag då. Inget fel, men folk brukar ändå ha liksom någon liten åsikt om det. Ja, och man särskilt brukar... om det är en vit maktfullkomlig, eller vad heter det? Ja, liksom en jätte... Framgångsrik man. Framgångsrik, ja, precis. Han är väl inte supermäktig kanske. Eller kanske Nej. Alla vita män är enligt någon definition då. Men man brukar ju säga att man ska kunna skilja på verk och person. Mm. Man kan tycka att Kvarteret Korpen är en bra film även efter att Tommy Berggren suttit i radio och skrutit om hur många horor han låg med när han var i Brasilien. Mm. Att man skiljer på verket och personen. Man kan gilla Bergmans filmer även om han hade en kort nazistisk period som ung. Det här känner man ju igen. Skilj på verk och person. Jag har till och med hört det om mig själv. Man måste skilja på verk och person. Hur kände du inför det? Jag tyckte, vad har ni emot min person då? Om du inte gillar min person kan ni fan inte. Då kan du dra, jag pratar mest utifrån min person ändå. Ja. Men det, får det du inte lyssna på min podd igen? Precis, det är mycket min person som kommer fram också. Men det jag kände när jag var på Lars Lerin-utställningen, det var så här att om du gör tillräckligt bra verk så har du liksom inget att vinna på att folk skiljer på verk och person. Ja, just det. För vi tänker liksom bara att det går åt ena hållet, att en dålig personlighet kan lägga sordin på ett bra verk och göra det problematiskt. Men det slår ju åt båda hållen. Ett riktigt bra verk kan höja en person. För nu tänker man ju så här att Lars Lerin är magisk. Han är liksom någon slags väsen som står utanför allt. I vanliga fall kanske jag... tycker ju surrogatmödraskap är liksom en komplicerad snårig fråga, men klart Lars Lerin måste få. Så jag tänker så här att Martin, det är inte så snårigt längre där. Nej. Liksom det skogsråt ska väl få göra vad han vill. Så Martin Timells problem just nu är ju inte bara hans eventuella ölsinne eller kvinnosyn. Det är att ingen tycker att hans 22 säsonger av Äntligen hemma var magiska. Just det, hade det han bara är risken liksom... med att göra dåliga saker i offentligheten. För då har du liksom ingen sån kicker, så här, skilj på verk och person, vi tycker inte om. Jag kan skilja på det, men det har ingen betydelse. Jag menar så här, sätt Andersson i en badtunna med en praktikant från TV4 och se vad som händer. Mm. Magi skulle uppstå. Martin Timell, det blir bara kladdigt. Ja, Anderssons liv var väl ungefär att sitta med motsvarande en praktikant från TV4 i en badtunna. Och magi uppstod. När Martin Tepel gör det så blev det tyvärr inte lika magiskt. Så det tänkte jag. Där gav du oss alla en drivkraft att göra så bra som möjligt. Ja, för att då har man, då får man mycket skit också. Inte för Lars Lerin har gjort någon skit, men jag tror att det svänger åt båda hållen ändå. Att man ska inte vara så snar och bara skilj på verk och person. Eller? Ja.